vaffan jag är, okej? Äsch! Håll käften. Okej, i höst, jag är tillbaka i Kanal 5 med lilla Färdig Show. När ni kan. Och jag, 15 cent kommer vara min. Barack Obama, Gaddafi, Hillary Clinton, Beyoncé, Dolly Parton, Charlie Sheen, Oprah, Dr. Phil, Dr. Dre, Dr. Osa, Tiger Woods, Rick James, Shakira, Justin Timberlake, Einstein, MC Hammer, Bruce Lee, Bruce Linus, Bruce Springsteen, Fade from Spyboard, Dolly Parton, Christina Aguilera, Britney Spears, Nick Carter, Nick Cannon, Will Smith, Jada Pinkett Smith, Hennes Bonin Smith, och så vidare plus. Men jag vill prata om de här jävla rykten som har gått runt. Den här med att göra romantic business med Hillary Clinton. Och att jag, Lady Gag och Victoria Silvertop har gjort en menage à trois. Jag har bara en sak att säga som den. I did visst have sexy relation med de där women. Okej, salut!